Hampus Lindolsson heter jag, spelar tennis på elitnivå för tillfället och spelar då för Växjö TS. Tennisen för mig i början betydde ju ganska mycket för mig, så innan min olycka så höll jag ju på mycket med idrott. Efter olycksskedet där så blev det mycket att man la av med allting fysiskt aktivitet på så sätt. Började i och för sig gymma lite, men idrotten och just den här bollsporterna var ju viktiga. Och där betydde ju tennis enormt mycket för mig i början. Men sen var det även där man kom ut på de här nybörjarlägarna, och där var det många som satt i samma sits, liksom var ganska nya på det och fräscha liksom. Det bästa med tennisen är, tycker jag, att det är en frihet på ett helt annat sätt. Du är inte bunden till så jättemycket egentligen. Du behöver en stol, en bana och boll mer eller mindre. Och likadant så kan du sitta i din standardstol hemma ute på ett plank. Likadant som Björn Borg gjorde till exempel mycket. Och du kan hitta dina lösningar så. Och det kan du i och för sig göra i många idrotter. Men det som är bra med tennisen är att du kan fråga vilken som helst. Sittande som stående och spela. Du kan träna med vem som helst när som helst.